Oh shit. Jävlar, här finns det perops, ni. Tjena. Hej. Jag fick bara snygga i bit var. Stjärna mig. Ja, jag ser dig. Hjälp mig, ge mig någonting, ge mig. Ja, någonting. Fan, den där kan funka rätt bra ändå. Nej, men ge mig någonting. Får du tag i den? Nej. Just... Oh fuck, nej, det är kört. Göm dig. Oh, yes. Leave me behind. Vad är det för jävla häst? Såg ingen alls! Du såg ingen... Fan också, jag skulle försöka hjälpa bulken ju! Hur ska jag hjälpa bulken? Kim, skriv i U. Om du klickar på U så kan du skriva teamchat. Du kan inte hjälpa bulken. Han blev the biggest, horse. Det skulle bli en liten takeaway-låda. Fucking hästen. Jag bara såg att det spånade en stor jävla häst. Och bara, oj då. Ring, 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 ring. Varför dör jag alltid så jävla lätt? När man skjuter alla andra så är det bara, oj, du har 300 miljoner i liv trots att du är en liten pil. Jo, det var någon som var framför mig. Nej, det var det inte, det var bakom. Jaha. Men det är det jag gillar dem. Nej, fan också. Skynda. Akta! Nej! Men vad gör du, gamle gubbe? Vad fuck? Jag måste skynda mig. Va? Jag dog på grund av dig. Nej. Jo, jag fastnade. Så akta mig, så dog jag. Hur känns det? Det är ditt fel. Hur fan betalar du ut mer nu? Alltså, det är fan skit. Vad har hänt? Hur fan lyckades jag? Oh my god. du, där har du golden. Maybe you should do like the bananas and split. Va? Kim, har du ett bra ställe eller? Ja, ganska. Ja, han har ganska bra. Men vad är det med de här lådorna? Jag sa Kim, håller på med fel låda, Timmy. Vad i helvete? Hela droppen använder en shotgun. Fuck! Halka ner! Hur jävlar kommer på taket? Hur fan kom du dit? Jag har fan lyckades med det. Och jävla Kim, ditt ställe är bra med alltså. Jag såg bara tre gula pixlar flög omkring där uppe. Kim hoppa ner och nöda nere. Ja. Upp igen. Ja. Au. Apel. Apel. Han var en kartong eller något, en låda. Vit eller något. Ja, han är vit. Nej. Synd Kim. Ja. Oh, tack. 4, 3, 2, nu. 1, då är igång. Jag är fucked. Det här var inte optimalt. Det där är typ i mig. Stopp. Det där är typ i mig. Det är jag i dig. Oj då. Det var någon som rörde på sig här. Jag hör Måns. Han pratade någonstans. Hult inte en häst i alla fall. Mats. Ja. Ah, men vad fan? Yeah. Alltså Robin, yeah. Ditt svett, du tar mig varje gång. Nej, jag failar. Då gör vi så där istället. I fuck. I fuck. Nu bara push, push. En I fuck. Ah, push it. Ah, push it. Hey. Det går bra här ute. Ja, ja. Det är lite svårt för mig att se någonting. Ja, det är bra. Ställen på två faktiskt. Vart lät det där? Det var någon som nuttade vid mig.
Hur många är det som lever? Det låter ju överallt. Ja, här ska är någon här inne eller? Spanka. Spanka. Det är ingen inne i lastbilen, ser ut som. Hallå? Nu skrattar du åt va? Han har hittat mig och avbryt planerna till alkoholsfesten. Ulti, jag såg dig. Det var great escape alltså. Oh, fuck. Så är du kvar här eller vart fan är du? Nja! Jävla. Haha, du måste kanske kolla jullagret på den här bilen. Men på riktigt. Alltså man kan ju smälla upp dörren till mig, men jag får inte ge på den. Här. Åh jävlar. Rips. Var han borta? Rips. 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 Jävla fuskare då. Rips. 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 Jag skiter om vi förlorar så in i helvete. Vart är han? Nej! Fan! Spade längst bak. Timmy, du var inne där 3 gånger. Men du syntes inte. Jag såg det inte ens nu. Jag såg bara namnet. Det var bra. Mycket bra. Vad var det ens? En spade. Nej, inga har varit inne. Nej, jag kom på det att jag måste fixa det själv då. 3, 2, 1, 3, 5, 4, 0, 3. Höger, jävlar. I heard him. Oj, jag gick vänster upp i våningen. Han är en gryta. Oj, vad ni fick han. Oj. Man spånar in och bara kling. Vad gör ni? Och akta er för köket. Kanske en hamburgare som springer iväg. Ja! Han är en banan. Han är en banan. Vad fan, ta vägen. Han är bakom trappen. Han sprang ner för trappen. Jävlar banan. Han är någon fucking jävla sån där liten banan. Ja! Han står väggen i alla fall. Ja! Vad fan är här? Det är ju Timmy för fan! Vad hände? Då ser han igenom golvet. Ja! Jag står i hatt och jag bara, vad fan är det här som kommer ut? Fan låter det. Ja. Jävlar vad roligt det där var. Ja, det var så jävla kul. Jag trycker på alla knappar här. Fucking kulor.